Trettano 68 en modell för Ressandras längd i meter x år efter hennes 13 årsdag är funktionen. I är lika med 1,52. Oj, vad lång är hon redan? Det var 1,60. Multiplicera 1,03 upphöjt till x. Vad är frågan? Sandras mamma är 1,66 meter lång. Bestäm grafisk när Sandra är lika lång som sin mamma. Så 1,66. Ska titta hur många år kräver. Det var inte så bra. Ska vi titta window. Ska vi initial kanske det lite bättre. Draw. Nej, inte så bra heller. Så ska vi titta på zoom istället. Auto. Kanske det blir lättare. Vi ser. Yes, det blir lättare att se. Där. Så. Så tar vi gesel. Intersection. Efter 2 år redan, eller 2,98, 3 år. Nästan 3 år. Så 15 årsdag då. Är hon redan lika lång som sin mamma. Om det stämmer. Jag tror jag har sagt 15 där va? 13 och nästan 3 år där. Det måste vara 16 årsdag. Förlåt för att jag har sagt fel där.